Det var en egoboost. Det känns konstigt att prata om sig själv i en timme. Men jag gillar ju också att prata om hantverket TV. Och du hade ju initierade frågor. Så det blev bra. Jag tycker ni ska lyssna. Och TV-fabriken, avsnitt nummer 50. Kul! Finskjorta på, i alla fall jag. Du har en fin grå t-shirt. Ja, tack. Och det här är ju själva upphovsmannen, kan man säga. För du gjorde TV med Lok som bara tog slut. Och då var jag tvungen att hitta på något. Jag är så glad. Stafettpinnen har lämnats vidare. Ja. Du har gjort det här mycket längre och bättre än vad jag har gjort. Så tack för det. 50 avsnitt. Jag tycker att det är jätteroligt. Och i avsnittet med Christian så pratar vi bland annat om hur det är att göra mångmiljonunderhållning. Och att längta tillbaka lite till radio. Verkligen. Och vi fick in en del Anders Holmberg också. Den stiliga programledaren i Agenda. Absolut, Anders Holmberg. Men även hans mycket stiliga medprogramledare. Anna Hedemo. Mm. Ett nytt avsnitt finns ute nu på Spotify, iTunes och Acast.